Det är höstlovshockey eller kanske Halloweenhockey i Leksand ikväll. Enda matchen i svenska hockeyligan kommer från Tegera Arena. Leksand mot Timrå. Ett Leksand som kommer från en väldigt lyckad Norrlandsturné. Man lämnade med 6 poäng och Marek Hrivík i målform. I mål i kassen ikväll, succémannen Filip Larsson. Timrå, dålig start, sänkte laget i lördags borta mot Linköping. Man tog sig nästan i kapp men föll. Anton Wind in tillbaka. 10 månader sedan han senast spelade hockey. Nu får han chansen. Elmeri Erronen, 6 veckor och han varit borta. Han spelar också ikväll. I ett Timrå som åkte i god tid för att ta sig hit. Gjorde vi med? Ja, verkligen. Vi har varit länge i Leksand, men det var det värt. Bättre att ta höjden att inte komma fram alls. Absolut, och hemma en liten bakelse på det också. Ja. Här är det målvaktsparet. Filip Larsson med en skyhög räddningsprocent. Ja, ingen i ligan har bättre. Sämre har det varit för Jakob Johansson, men alltså tillbaka efter att blivit utbytt. Matchläkaren tog ut honom efter smäll mot huvudet i torsdags mot HV71. Kristoffer Holm, Mikael Holm dömer tillsammans med Tobias Nordlander och Andreas Lundén. Välkomna. Är ni till Tegera Arena? Här är kvällens enda SHL-match. Leksand i vitt. Match mot HV71. Innan det är ingen fullträff. Första utvisningen kommer tidigt. Den kommer för Leksand. 22 sekunder in i perioden. Matt Cato utvisad för hakning. Gillar hur Timrå tar pucken ner i anfallszon. Vinner teckning, backspel. Köp ner i hörn. Emil Pettersson sätter sig på pucken och sen är Cato lite snål. Kommer pucken ut till vänster sidan, ska spela klubba. Mellan klubba skridskor på Lander. Går inte klubban in under, vrider runt och en tvåa. Och Lander tar position i närheten framför målet. Där kommer Dahlén! Och då smäller det till i Dalarna! När Jonathan Dahlén ätar efter 44 sekunder. 4-4, det är 0-1 i Tegera Arena. Jag gillar väldigt mycket hur enkelheten när man tar sig in i zon, hur Filip Hollander tar ner pucken med en kraftfull skridskåkning ner efter vänstersidan. Kommer här, bra timing. Inte ens Oskar Lang hänger med, får med alla spelare djupt och sen ner över, sen Rindell och här blir det ganska stillastående, här hinner man inte över. Och skottet därifrån genom Patrik Norén, vi säkert ser på en annan sida också. Och där skickar han upp den i stort sett ribba in. Ja, man nära att snå åt sig den. Svår passning sedan för Lang. Här är Hansel, har med sig Pääjärvi. Hansel för Pääjärvi! Inte riktigt på träff på pucken. Här är Pääjärvi och Dahlén. Bra spelat, Cehlárik! Ah, bra lir! Lukas Elvenäs lägger upp för Peter Cehlárik. Lander. Här är Pettersson för Hollander och retur Lander och Pettersson. Lander är där men han får inte upp pucken. Han får ingen riktig 100% i träff heller. Nej, bra. Och nu sa du vilken passning igen! Och då nätar Matt Cato! Ja, men Felix Unger Sörum! Wow! Smack! Ja, hängde i luften ordentligt. Vilken framspelning! Ja. Till Matt Cato som gör första målet för säsongen. Åkte ut, ska säga, rådde för första om man nu kan säga som en utvisning. Men här har vi, ser ut som en kopia på framspelningen till Halsing här för några minuter sedan. Bred stans i åkningen, bra rörelse och sen får man väl också gnälla lite grann på försvarsspelet. Och här är ett friläge för Cehlárik! Jakob Johansson räddar den från slovaken Peter Cehlárik. Verinov! Tjosan hejsan, 2-1 Leksand. Max Verinov hittar en puck. Och hemmalaget har vänt i Tegera Arena. Jag visar han lite gamla takter. Ja, det är en fast situation där Timrå-spelaren inte alls plockar upp en spelare tillräckligt snabbt. Men får man också säga också att han får inte många tiondelar på sig. Så kan man titta om att Timrå borde kunna göra det bättre. Men får pucken, vrider om, funderar ingenting utan bara snattar iväg den. Det är för hemmalaget. Fyra mot tre. Vi hittar en ny yta där borta och så kommer ett skott! Och då leder Leksand
med 3-1. Där borta Peter Zelar. Ja, där har vi skillnaden då på att inte Anton Lander och lite annat smaskar i två lika för någon minut sedan när Anton Johansson tar ett dåligt beslut. Man får en teckning, man får massa olika saker där. Här har vi själva situationen. Emil Pettersson, vad gör han för något? Johan gör det, börjar prata om att man inte får göra. Slänger bakom ryggen. 1, 2, 3. Och så tar vi fjärde spelaren. Och så har vi där också någon som åker rakt in och inte hittar en markering. Om det är Robin Hansen som gör någonting väldigt märkligt i egen zon där man inte alls är tydlig utan bara svänger iväg från sin spelare. Så att till... Tom Kasse nu. För Leksand att näta i öppen bur, och det gör man också. Där kom målet för Kalle Östman, det andra för säsongen. Det är avgjort i Tegera. 4-1 Leksand. Ja, det var ingen snack i tredje perioden. Det brukar vara Riddick som gör med målet, och Östman får göra det. Men, tar ut målvakten. Leksand har lite halvkontroll på pucken. Man synkar inte den uttagliga målvakten på ett riktigt bra sätt. Det är ungefär samma sak som nästan hela perioden. Ja, Ante är inte nöjd med assista. Nej, jag undrar om han är nöjd med så särskilt mycket ikväll. Ja, men perioden. Målmässigt 3-0 för Leksand. Den tredje slutar 1-0 för hemmalaget som därmed vinner med 4-1. Och tar tredje raka seger. Och för Timrå så är det tredje raka borta förlusten. Ja, och du var inne på att första 12-13 minuterna av period nummer ett, eller kanske ännu längre, mer bra. Ja, men det tycker jag. Lite tryck emot mål. Vi har ett par lägen. Hollander har faktiskt en i stolpen också när de står 1-0. Så att jag tycker att Timrå gör 12-13 minuter, men sen blir det bara sämre och sämre och sämre i takt med att Leksand dominerar. Jag tycker inte man biter ifrån sådär som jag skulle vilja att Timrå vet att man kan göra. Och jag Ante är såklart besviken, men jag är också lite konfunderad. Ante som har blykoll på sina spelare, att man inte riktigt... Ja, men det gör vi någonting. Vi försöker med alla medel tillgängliga. Kanske förändra i laget någonting. Det hände ingenting, och det är man kanske lite funderat på varför inte du, Ante, ändrade lite grann i formationen här i tredje perioden.